skolorna allihopa. Allting bra med er, allting är väldigt bra med mig. Men först och främst så måste jag ha kaffe. Åh, oh, vad gott. Nej, du ska med mig. Okej, nej, du kan stå där. Vi ska kolla vädret då. Hallå världen. Hur mår ni? Ja, det var ändå helt okej väder. Hallå solen. Jag har längtat efter dig. Nej, det har jag faktiskt inte gjort, för du har fan varit framme ner hela veckan nu. Det räcker. Hej då. Jag glömde ju ta med kaffet. Nej, men jag kan ju... Okej, först och främst idag så ska jag sätta mig här och sen ska jag dricka mitt kaffe i lugn och ro. Sen vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Planen är väl ingen antagligen. Så vi kanske bara åker under, kollar lite läget här. Mycket har hänt sedan den senaste videon, men det kanske vi går in på, vi kanske inte går in på det. Vi får se vad jag känner för. Men oavsett så... allting är ändrat och ja, så är det liksom. Kanske ner på stallen en sväng. Se om det är folk där eller bilar eller vad som helst. Det kan vara intressant. Sen, ja, nej. Sen får det liksom bli som det blir helt enkelt. Men nu är det så här att jag vet en sak som jag måste göra. Men jag kan inte göra det själv. Och ja, alla jobbar för jag är i semester. Och det finns bara ett fåtal som är lediga. Men den här tvn måste upp på väggen. Men jag vet inte hur jag ska få upp den. För den väger typ 35 kilo, det är inte mycket. Men på tanke på att det finns typ inget sätt att hålla den här på, för den är så pass lugn, ska vi säga. Du är så dålig! Kan du bara stå där eller? Det får vara snett, för det här stativet jag har, det är liksom så använt så den kan inte hålla emot kamerans vikt längre, så den liksom böjer sig hela tiden. Men i alla fall, som du ser här, så här, tvn är ju ganska stor och jag kan liksom inte lyfta den här själv. Eller jag kan, men det blir jobbigt, och sen ska den upp på väggen, jag kan inte lyfta så högt. Hallå eller? Så nej, jag behöver hjälp. Det går inte. Den här ska ju upp, där någonstans. Det kan jag göra själv. Nej, vad gjorde jag nu? Ingenting, gud. Och sen ska ju de här in i planen också. Så jag behöver ju lyft. Bärhjälp, känner jag. Det går ju liksom inte annars. Det är ju fett jobbigt. Aj, det gick ju inte alls det. Ah, fan vad fint. Kaffe på det. Ja, jag tackar. Ja, då kör vi lite sånt. That's it. Nu går vi göra något annat. Du ska inte ligga där. Du ska ligga där. Stå där. Perfekt. Fan vad fint. Okej, nu är vi i bilen. Och jag har inte den blekaste om vad vi ska göra, helt ärligt. Men jag vet en sak, att det var svinvarmt här inne. Så... ja, det här var ju inte alls fel. Åh, vad gott. Så nej, jag tror faktiskt att vi åker till stranden snabbt. Och jag ska försöka... och jag ska försöka få in GoPro'n på den här saken. Fan, vad stor den här kameran. Alltså, ser ni hur stor den här kameran är, eller? Det är ju helt omöjligt att hålla på med den här. Fan alltså. Nej, men i alla fall, jag ska försöka få denna någonstans. Ingen aning riktigt bort. Nej, kan du hoppas det? Nej, fan, jag löser någonting. Så nej, nu kör vi bort till stranden och kollar hur det ser ut där. Om det är mycket folk eller om det är lite folk, okej? Okay?
Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm about too to go off. Speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Kan vi stanna nu? Och det där ser ju inte lite tufft ut. Va? Jävlar, det går snabbt ju. Fan vad kallt det ser ut också. Det blåser inte lite idag eller? Det är sjukt. Fan vad häftigt. Hur går det för dig då? Vad tog han mig in? Där är han. Nej, där är han. Eller hon. Nej, det ser så häftigt ut. Fan vad... Nej, men alltså, det ser ju askallt ut. Alltså det blåser mycket som helst. Hör ni? Är helt sjukt där ju. Det blåser så mycket som man vet inte riktigt vad man ska göra åt det. Men nej, det var ju inte kul här direkt. Så nej, vi kör väl härifrån antar jag. Jag vet inte om ni hör med nu. Men det blåser ganska mycket. Och det är väldigt dåligt väder. Så jag vet inte riktigt vad man ska göra nu. Så nej. Jag vet att jag ska gå till Maxi. Köpa vatten. Ja, då är vi... Där är Maxi. Jag tror inte ni så. Men ja, vi får se om ni får följa med in. För att springa runt med den här jävlen är lagom pinsamt. Så om ni inte tror på mig så kan ni gå ut med en stekpanna. Ungefär samma skit. Det är ungefär exakt likadant. Det är lika ovanligt att se. Du stannar där ni. Nu kör vi 40. Hörde jag 60. Inte om polisen kommer. Då hörde vi 40. Eller inte, vad gör du egentligen? Vi har inte vänstertrafik i Sverige. Bara så du vet. Okej. Jag kan också tuta. Okej. Hitta parkering. Fy fan, det var mycket folk. Ni får definitivt inte hänga med in. Herregud. Fan, det är ju måndag. Inte alla på jobbet eller? Här är min parkering. Här har vi min parkering. Så repar vi alla bilar vi kan tänka oss. Oh, kolla vad fint. Det är inte första gången jag gör det där. Nope. Nej, nu går vi in. Alltså, det är som fan vad gjorde. Ni har sett de här videorna, du vet. Det här kommer inte gå dock, för det här är sån här jävla hård flaska. Men du vet, ni vet de här som tar en sån flaska så bara, ja men suga i sig den då. Det ser så jävla tufft ut, så jag liksom vill ju ändå testa det och se ifall det går. Så jag köpte den minsta, det finns säkert mindre. Så den är lite kåsig eller? Nej, men sluta va! Nej! Ja men vad fan. Men alltså jag känner att det här går ju inte. Den går ju inte att trycka ihop sådär coolt som de gör. Typ sådär. Och det går ju inte. Men vi testar. Vad är det värsta som kan hända? Jag vet inte hur mycket ni ser, jag kommer ju bli blöt här nu. Men det här, jag kan ju inte trycka. Nej men det går ju inte va? Eller? Gör du det? Det här kommer bli jättefail ju. Ja, vi kör. 3. 3, 2, 1. Ja, det gick ju inte som jag ville. Nej, det var ju jävla gott vatten. Men glöm inte att prenumerera i alla fall och ge den en fet like. Och swisha en krona till det här numret. Nej, gör inte det. Det är inte mitt nummer. Jag skojade bara. Så det var ett skämt. Men vi kör den vanliga outrot och så ser vi om vi kan hitta något annat tufft tills kommande videos. Så det är i alla fall det. Ni får det bäst. Peace out. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind.